välkomna tillbaka till kanalen. För er som är nya, välkomna. Jag heter Tommy. Jag sitter här och testar en plugin som jag, trots att den är 2 år gammal, så installerade den idag. Jag satt och surfade på YouTube och snubblade över en kille som heter Jakob Collier. Och den här pluginen heter då Audience Choir, alltså publikkör. Jag vet inte om det är själva publiken som gör det här, men eftersom jag tittade på en video på honom så var det mer eller mindre publiken som var kören på den videon. Och jag har varit lite nyfiken och lyssnat på den här pluginen då, så att den är då för Kontakt och Kontakt Player. Jag laddade hem den och installerade den och ja, jag är faktiskt nöjd med hur den låter. Vad jag märkte var att det fanns 4 olika läten då på den här kören. Och de ser ni här, det är M, O, A och E. Och sen fanns det här någonting som heter Chord Generator. Och då kan jag ta ett helt ackord bara genom att trycka ner en tangent. Stäng av den. Det var lite småkul. Den här då. En ring här som man kan flytta. Så om vi börjar på M. Sen fanns det några tangenter här som var gula och orangea. De kommer inte åt med det här tangentbordet, men gör jag så här så kommer jag åt dem. Nu har jag den gula här då. Vi ska stänga av. Jag har lagt in Round som reverb här. Det finns inbyggt reverb i den här, men jag brukar alltid använda de externa om jag har tillgång till dem. Då tar vi de här orangea, då går jag upp ett snäppe till här. Ja, det är ju ackord där också. De skulle ju varit åt andra hållet egentligen, tycker jag. Men okej. Okay. Ja. Jag är imponerad att den faktiskt är helt gratis, den här. Så har ni inte tagit hem den än, så gör det om ni använder Kontakt eller Kontakt Player. Nej, jag skojar bara. Ja. Imponerad. Gratis. Ta hem. Den kan användas till mycket. Det var allt för den här videon. Ses nästa. Hej hopp.